Du kunde inte sova igår hos dagmamman, sa du. Nej. Vad var det som hände då? Vad var det du såg? En spindel. Kom en spindel på madrassen? Ja. Och då blev du jätterädd? Mm. Så du kunde inte sova på hela dagen? Nej. Nej. Men det var en snäll spindel, eller? Men spindlar är ju snälla. Man behöver inte vara rädd för spindlar egentligen. Du gillar ju Spindelmannen. Ja. Det är på låtsas. Spindelmannen. På låtsas. Fast den spindeln du såg igår var ju inte på låtsas. Nej, jo. Men du vet att spindlar är inte farliga. Va? Så här kryper de. Så kryper de, ja. Ja. Hur håller man dem i handen då? Så. Ja, så håller man dem i handen. Mm. Ja. Vågar du hålla en spindel i handen? Ja. Du gör det? Ja. Jag vågar hålla en liten kotte. En liten kotte? Ja. Eller en igelkott? Ja. Va? Nej. Snigel klappar jag. Vågar du klappa sniglar också? Ja. Nej. Jo. Wow. Jag vågar klappa en krabba. En krabba med? Ja. Oj. Vad mer för djur vågar du klappa? En kanin. En kanin? Ja. Ja. En krokodil. En krokodil? Ja. Det vågar inte ens pappa klappa. Men får hoppas att du kan sova idag då. Att det inte kommer någon spindel på madrassen. Nej. Den var nog bara nyfiken på vad du gjorde kanske. Ja. Den kanske också ville sova. Mm. Mm, kanske var mjukt och skönt på den madrassen. Mm. Ja, ville sova jämte dig. Mm. Ja, ska vi åka till dagmamman då?